Bam! Nej, fan, vad händer nu? Det blev fett dåligt ljus. Vänta, what the fuck? Alltså shit, det är typ fan mycket ljus. För mycket sydlampa. Ska jag ens ha mössa eller inte? Det är det som är frågan. Jag vet inte fan. Okej, okay, titta. Jag men hur är det som har med lampa och välkomna till en ny video. Idag tänkte jag ha en Snapchat. En Snapchat? Det är fan ingen Snapchat. Idag hade jag tänkt ha en Q&A och det var fett jävla länge sedan jag hade en Q&A. Alltså jag har haft det förut, men det var... Fuck. Det var typ så här 4-5 månader sedan jag hade en Q&A. Det kanske var mer eller mindre. Jag vet inte. Fan. Skitsamma. Idag är jag med Q&A och det kommer bli fett jävla nice. Så jag la ut en bild på Instagram, den här då. Den här bilden la ut på Instagram och bara bad er ställa lite frågor. Jag skrev så här. Ska jag räcka en Q&A nu så ställer jag lite frågor. Okej, ni kanske inte bryr vad jag skrev. Jag skrev i alla fall att jag behövde frågor till en Q&A. Och jag har 232 kommentarer här på 43 minuter. Så det är fett nice, tack så jättemycket för alla kommentarer. Men jag kommer inte kunna svara på alla. Så vi svarar på de roligaste, de bästa helt enkelt. Kingling. Just med mössa för att få lite såhär julstämning. Det har varit skitmycket snö, men nu har allt smält bort. Så det kanske inte är så mycket julstämning. Så man kanske ska ta av sig det. Jag kommer ha mössa på mig då, jag skiter i vilket. Ja, ni får inte glömma att följa mig på Instagram för att få lite såhär updates liksom. Jag heter Sampa, vet vad det är, riktigt king. Gå in och like alla mina bilder och följ mig helt enkelt. Så är du en kingling. Vi tar första frågan. Den absolut första frågan är från Adam. Hur lägge är jag på en skala 1-10? Lägge, det betyder legend. Alltså jag brukar säga lägge, för min kompis började säga lägge till mig. Lägge betyder legend på lite så här, på, alltså det är typ bara jag som säger så, och det betyder legend. Så lägge betyder legend. Så han frågar hur legenden är på en skala 1-10. Eftersom du liksom följer mig på Instagram och följer mig på YouTube och allting, så då är du en 10. Du är en 10 och jag driver inte nu, så Adam, my man. Gillar du P12-or? Jag älskar P12-or. När kommer din Hufflepuff video? Va? Hur mycket tar du bänkpress? Mer än Ludde i alla fall. Twitch eller YouTube? Alltså jag tycker båda är så sjukt jävla kul just nu. För det går bra på YouTube och det går bra på Twitch. Så jag tycker det är fett jävla kul med båda. Så helt ärligt, ja, det är fett nice. Var skulle du vilja resa? Hashtag god jul. Alltså mannen, wow. Wow, wow, wow. Han använde, oj, fuck, nu råkar jag ta bort kommentaren. Du använde hashtag god jul i din kommentar. Wow, wow, du är en... Nej men alltså, hashtag god jul, det är också så här ord vi säger liksom. Det var min kompis som började säga bara, god jul på dig, god jävla jul. Hashtag god jul på det min man är. Ja, alltså hashtag god jul, det har blivit lite såhär meme liksom. Typ såhär, alla går runt och säger det typ. Och folk har det på sitt streamnamn överallt. Och det är fett coolt. Så har jag nu det på ert streamnamn, det var inte frågan. Jag vill resa till USA, det är fett nice där, tycker jag. Speciellt när Trump har vunnit, nej jag ska. Har du schema för ditt streamande? Nej alltså jag bara kör när jag känner för det, det är fett nice. Hur mycket väger du nu? Jag väger 83 kilo at the moment. Eller alltså typ såhär 84-83, någonstans emellan. Hur mycket läsk dricker du på en vecka? Jag dricker legit 0 läsk. Och det här, där snackar du på min livestream. Oh my god, alltså jag har hittat lösningen. Jag har hittat lösningen. Alltså det här är så wow. Lyssna riktigt, riktigt noga här. Jag lägger ner mobilen här, släcker den. Alltså ni måste lyssna på det. Jag snackar om det här på en livestream. Jag streamar på twitch.tv/sampavet om ni inte vet det. Rätt ofta. Och vi snackar om så här läsk och så här på streamen. Och jag bara, jag har lösningen på det här. Jag dricker inte läsk. Vill ni veta vad jag dricker? Mm. Och ni bara får gissa. Jag väntar. Det är No Shave November, by the way. Ser ni det, eller? Jag väntar fortfarande. Okej, det jag gör, det är att jag tar ett glas vatten och sen tar jag C-vitamin. Bam! Ta en C-vitamin med typ melonsmak eller vattenmelon eller det. Alltså, det blir läsk. Det blir kolsyrat typ. Och det smakar så fucking gott. Och det är bra för dig. Det är fucking bra för dig. Alltså, hur nice är det där? Nyttig läsk typ. Eller jag vet inte om det är nyttigt. Vi ska fan... Är det mycket socker i C-vitamin? Vitamin. Det är aldrig bra att äta för mycket av något när det gäller vitaminer. Okej, okay. Ja men det där är bara bullshit. Det är skitbra med C-vitamin och det blir som läsk. Så det är fett jävla nice. C-vitamin, det är lösningen till liksom nice här, nice läsk. Annars kan du bara dricka Coca-Cola Zero om du vill få problemet löst på en gång. Men nej, nej. Tips till folk som ska börja gymma ordentligt. Kung är du, Simon Garp my man. Du är kung du med, brorsan. Tips till folk som ska börja gymma ordentligt. Det är kolla mycket YouTube-videos, kolla på tutorials så du vet lite så här. När du kommer in i gymmet så vet du vad du ska göra. Så du inte bara står där och bara... vad fan gör jag där? Nej men alltså kolla på typ så här, om du ska köra bröst typ. Man kör liksom olika kroppsdelar varje pass. Du säger att du ska köra bröst idag. Då söker du på chestövningar liksom, eller bröstövningar på YouTube. Och kolla lite YouTube-klipp om man kör övningarna. Eventuellt ta med din mobil in till gymmet och liksom... Kolla på övningarna där när du väl står där vid bänken eller var du står. Och kolla hur man kör. För YouTube är din bästa vän, tro mig. Inte Google. Har du en tjej och du är lägge? Ja då har jag faktiskt, nej det har jag fan inte kommit på. Nej jag är ingen tjej och jag är lägge. Jag vet att jag är det är ingenting du behöver säga alltså. Tack. Vad är det för skärm? Jag har en BenQ, eller en bänk. Det var någon YouTuber som sa det. Jag har en bänk. Jag bara, en bänk? Vadå en bänk? Vad fan vadå, det här är en bänk.
Är det en bordskiva eller fan? BenQ. BenQ heter det. Inte Bank. Du som sa Bank. Nej, det är helt fel. Det heter BenQ. Och det är en 144 Hz eller Hertz eller vad man fan säger. 144 bilder per sekund eller vad det är fan. FPS. Nej, fette fan alltså. Den är fett nice. Den är clean som fan. Det är 24 tums på den. Och det är jävligt nice. Vad tycker du om god jul? Alltså god jul! Alltså... God jul. Ska vi snacka lite om god jul eller? Ja, vi tar upp det. Bra, då kör vi. Grejen med god jul, det är att min kompis börjar säga till mig. Han bara, god jul på det. Det är typ så här som rip. Det betyder typ, vi säger att du är en klutsch, en mot fem. Du är en och sen mot fem pers, du har typ 2 HP och du ska klutscha. Eller ja, 1 HP. Och ja, men det är 100% på att du dör och du bara, och de bara, god jul. Det är som att säga typ, rip, bara, god jul. Och man säger typ hela tiden bara, men det, god jul kan betyda bra grejer också. Det kan betyda typ så här bara, typ om du ska säga chatten och bara, god jul på det. Eller man ska sticka, man ska, det är helg typ. Man säger hej då till klassen, man bara, god jul på er, god jul. Alltså man säger så här, man säger, det är en komplimang. Fast fortfarande, det kan betyda rip ibland typ så här. Du flyger en granat mot dig, du har typ 1 HP, du kommer dö. Du bara, god jul. Så här, precis innan du dör, fattar. God jul är det bästa som finns. Alltså hashtag god jul. När ni skriver det till mig, jag blir så här, wow. Alltså ni fattar inte hur glad jag blir. Det är, wow. Och lägga, alltså det är så här, shit. Men god jul, alltså den är här uppe, alltså den är här. God jul, alltså vad jag tycker om det, du, det är obeskrivligt mannen. Det är obeskrivligt. Lirar du någon sport? Jag kör gym, det gör jag. Vad tycker du om kebabpirre med asmycket drälle? Oj. Det där alltså, det är, passar alltså. Du vet, alltså jag tycker mycket om det alltså. Har du haft typ tandställning eller något sånt? Vad menar du med något sånt? Vad menar du med det? Alltså om jag haft tandställning? Nej. Men vad menar du med något sånt? Har du typ haft tandställning eller något sånt? Nej, det har jag inte. Kommer du göra någon julspecial? Hashtag god jul. Alltså, god jul. Hashtag god jul. Alltså, det blir väl typ så här. Jag gör väl en video där jag säger bara god jul och sen bara stäng av. Är jag Legge? Musse, du är fett med Legge. Är du Nätty? Från Anonym. Rasmus, nej. Gillar du mig? Liam, jag älskar dig. Alltså, Liam Pitts bara. Vart är du på DH? Dreamhack Winter 2016, inte 17. Jag kommer dra dit, för er som inte vet det. Och jag kommer sitta vid streaming area på fredag och lördag. Jag är där på fredag och lördag. På DH, Dreamhack. Så träffa mig där om ni ser mig. Gå fram till mig och bara säg tja kingen, hur är det? Och jag kommer bara säga tja kingen, hur är det själv? Liksom. Jag tror mig, det kommer bli fett nice. Jag kommer sitta vid streaming här klockan 16-20 på fredagen. Och sen på lördagen kommer jag bara gå runt på hela dagen och bara träffa er alltså. Så det kommer bli fett nice. Hoppas vi syns där på Dreamhack. Det är fett nice. Kosttillskott. Alltså jag kör inte sånt bullshit. Det är bullshit, okej? Okay? Gillar du mig? Ingemar, fan det är en här snubben, nej vi har en förlorare. Vad inspirerade dig till att börja med YouTube? Alltså jag vet inte, jag såg bara tjäna fett med cash på YouTube. Så jag kände bara, jag vill också ha fett med cash och vi gör väl något sånt liksom. Förlåt, jag menar inte det. Har du Gary? Allt den här frågan. Kanske inte har en Gary. Skulle du kunna gymma med subs? Alltså det vore fett nice om man tar med sig typ såhär 100 subs. Alla bara går rakt in på gymmet, alla bara står och kör samma övning och bara. Alla bara står och kör biceps såhär bara. Hur ska din Gary se ut? Typ global på CS, typ det. Vad fick du börja med YouTube? Hashtag god jul, hashtag Legge. Ja men typ det jag nämnde innan, alltså para. Jag vill ha para, det är para jag vet efter. Tror jag hade haft de här parorna om jag inte hade hållit på med YouTube och Twitch? Tror ni det? Alltså det här är mina YouTube-para och Twitch. Alltså ni fattar inte hur... Nej men på riktigt, YouTube, jag började med det för att jag typ ville, jag vet inte varför. Jag vill typ att folk skulle kolla mina videoklipp. Och jag fick typ så här 100 visningar i början av mina videor. Sen har det bara ökat. Sakta men säkert, men nu är vi typ 10 000 plus views på varje video. Det är sjukt nice. Alltså jag gör det för att jag tycker det är så extremt kul. Och det är verkligen kul. Så jag bara tackar er varenda en som kollar. Ni är fett bäst. King Ring, Legge, Lungan och god jul. Vad var ens frågan? Vad fick jag börja med YouTube? Ja men det var ju typ så här. Jag kollade mycket på typ så här commentaries, YouTubers typ, som gjorde så här kod och grejer. Och jag bara, fan jag vill vara en sån där bara. Sätta sig i morgon, ta en kopp kaffe, sätta sig och göra en after commentary i Sony Vegas. Fan vad nice. Jag bara, åh, det kommer bli fett nice. Man får typ så här 3000 personer kolla på ens videos. Man bara, nej Samuel, det var typ så här 100 personer kolla på dina videos i början. Och då var jag satt och refreshade 100 gånger. Så det var typ ingen. Vad tycker du om Jocke Boys arga granne Alex? Grannen, vad har du gjort nu? Grannen alltså, allt den där grannen. Han är fett nice. Lägg och Tarre Lungan, tack så jättemycket. Tarre. Hur många dagar i veckan gymmar du? Jag försöker 5 dagar i veckan, men det blir typ så här. Ja men det blir typ så här 4, 3 har blivit senaste. Men typ så jag försöker 5, så oftast 5, ja. Bästa fucking Legge, vilka sport gick du på? Eller går du på? Jag går inte på någon sport just nu, jag drar gymmar bara. Jag har gått på innebandy, jag har gått på fotboll, jag har gått på handboll. Och jag har gått på, även om det är en sport, gick på breakdance för typ så här 10 år sedan kanske. Nej, 10 år sedan var det inte. Men typ så här 8 år sedan. Och jag gick på det kanske bara några månader.
Så det är typ, jag vet inte, har jag gått på något mer? Det har jag fan gjort. Innebandy, fotboll, handboll. Nej, det är fan, det är bara det tror jag. Thailändsk eller svensk mat? Thailändsk, jag hatar svensk mat. Hur stora biceps har du? Hashtag god jul. Vi kollar det. Alltså man kan ju se att just den här då. Ja, den är väl nog på någon så här 60 centimeter omkrets. Vad tror ni? Ja, jag tror också det. Inte träna på ett år eller inte duscha på ett år. Hashtag god jul. Ja, jag skulle nog ta inte träna på ett år. För om inte jag skulle duscha på ett år, hur fan skulle man lukta då? Ah, min kamera dog, nu är jag tillbaka. Hej. Varför är Axelmo så jävla gullig? Alltså, Jonte, det är så jävla bra fråga. Och så kommer Anton där och skriver jävligt bra fråga. Jag ska visa er en jävligt gullig bild. Idag är den officiella bakdagen tydligen. Och kolla vad Anton skickat till mig. Där är Anton Axelmo. Alltså, ser ni hur gullig han är? Ser ni hur gullig Anton är? Alltså han går ju i bagarlinjen och det är så jävla söt han är. Jag bara klämmer sönder kinderna. Gillar du arga ryssar? Jag älskar arga ryssar. Vad startade du med både träning och YouTube? Hashtag god jul. God jul på dig med Liam, Liam King. Han heter faktiskt King också. Han heter Liam King och skrev hashtag god jul. Wow. Jag började med träning för att jag fick ett gymkort när jag i julklapp. Jag kände bara, fan, jag måste börja gymma nu. Jag kan inte liksom få ett gymkort på ett år. Och sen kan jag inte, alltså jag fick ett års gymkort. Och sen jag kan inte få det och sen inte gå en annan gång. Så vi kan väl testa någon gång. Så testade jag 3 gånger och jag bara, fan det här är fett kul. Och sen bara fastnade jag som fan för det. Och bara fortsätt och jag bara älskar liksom. Så det blir en grej liksom. Och det finns mer information om det här på min transformation video. Jag gjort en video där jag visar hur jag var innan och efter. Alltså en före och efter video typ. Jag kommer länka en länk i beskrivningen om du vill se klippet. Jag la upp det för några månader sedan. Så det är fett nice. Jag är riktigt stolt över det. Så gå in och kolla. Hur mycket pengar får du ungefär på en stream? Alltså jag går typ minus 100 spänn typ. Så jag känner att det är skit alltså. I alla fall gott, det var för den här videon. Hoppas att du har en bra. Glöm inte att lämna fet tumme upp och prenumerera på kanalen. Om ni inte redan har gjort det så vore det fett. Alltså nice. Då blir ni sen läggen, det blir hashtag god jul, det blir lungan. Alltså det blir alla de där king grejerna. Glöm inte att följa mig på Instagram heller. Det är samtidigt för det. Det vore fett nice om du kunde lägga en follow och lite likes. Det vore så här. Nice. Det är allt för mig, glöm inte att ställa lite kommentarer i kommentarsfältet. Just det, vad fan var det ni skulle ställa? Ni kan gärna ställa lite frågor i kommentarsfältet också. Så kommer jag med dig till nästa Q&A, det vore fett jävla nice. Så vi hörs och ses i nästa video, peace out. Ni tror att vinen har fryst, men det har ni inte. Peace out.